ner mig direkt som en fucking elefant, det vill jag inte göra. Som om det vore en... Ja, som att du vore en elefant. Jag tror det var som att äpplet vore en elefant. Ja, som en... Nej, jag biter det sura. När jag var i USA så var jag på en liten bar typ. Så hade de fett mycket olika sorts bira och skit. Så jag frågade min brorsa om en bira. Så hade den typ varit såhär lagrad. Såhär aslänge typ. Så han bara okej, köpte in den, så fick han ett stort vinglas med öl. Eller alltså du vet, en så stor ölkupa typ. Och den var så jävla sur i ölen. Alltså det smakade liksom att du blandade vitt vin och öl. Det var så jävla vidrigt. Alltså det är bara lätt vid äckligaste ölen jag druckit hela mitt liv. Ja, oh, jag tar gärna skit. Jag går inte där, Raz går i alla fall. Jag håller med. Kom långt nu, Emil. Du skulle gå B. Jävla örat för mig. En peng. Nej, men jag tar det som blir över, jag skiter i. Ja, jag tar också det som blir över. Raz går inte långt. Nej, aldrig. Men va? Emil? Alltid. Flashlight. Man måste alltid sight på för att spicka. Jag är usp. Åh jävlar, jag denkar. Lång folk. Bomben lång. Åh, alla är lång, alla är lång, alla är lång. Ja. En fitt lång. Du bailar på mig där alltså, lät mig dö. Kan de vända eller? En är smoken. Oj, han dog, han dog. Bomben lång. Ja, han är sista i smoken, knivas. Nej, han är inte lång, han är lång, han är lång. Jag gör mig med Gandalf, skiter i. Han backar lång. Han backar. Åh, han pittar, han pittar. Åh, oh, du kommer dö. Shit, vad dålig det är. Jag har varit fucking övergiven för lång, alltså. Va? Jag dödade två pers? Vadå övergiven? Hjälpte jag dig? Jag sköt ett döda två. Nej, det var innan du dog, till och med. Nej, inte döda en. Ja, exakt. Ja, ja, men fattar du vad jag menar? Hade vi varit där så hade vi kunnat döda någon dirmor. Ja, men man ska inte pusha direkt, för de har en glock, så blir usp. Man, jag, nej, där jag skadade en 81 för fan. Nej. En top mid. Två top mid. Han ska inte ta sig någon att hitta honom! Bra örat. Kommer väl lång, va? Bra örat. Han kan planta av mig, inte säkert. Ja, han springer då. Han är uppe på site. Med en digel. Ligga out och shotgun spawn. Bossen är så jävla bra. Ej, lida ej. En taggad mitt. Död. Nej. Uppe korta. Nej, inte uppe korta, nej, uppe korta. Alltså den som flashar mitt där dödar mig. Top mid. Går mot långa. Det var Emil. Va? Nej, jag flashar mot sight. Åh oh, jävlar, så står den och håller här. En hoppar ner dubbeldörrarna mitt. Går ut mid. Han är min son. Ute mid. Kan vara B. Inne B. Men ska... Båda inne B. Skadad 58. Båda är låga. 58 är på site, tror jag. En vänster. Obliet. Oj. Satt. Dosa liksom. Sommaren i city. Abjimens. Sommaren i city. Tiffen under nytt. Kommer du ihop mig? Be racist nice, va? Världens favoritlåt alltså. Ingen toppmin. Är de inne mörka eller?
Ja, en inne mörka. Jävlar. Men han är taggad på höger sida. Ja. Jag går och kollar mitt. Flash. Smoke in B. Men två topp där inne. Varsar. Aj. Varsar. Men inne B från mid. Jaha, det var ingen smäll mid längre. Det är B alltså, eller? Ja, de är inne B från mid. Ja. En inne side. Akta korta alltså. En är läggad. Där, den. En CT, en reader. Bil. Fan, kom inte upp! Bra. Ligger av någonstans. Jag kommer inte ihåg vart det dog. Platta. Ja, just det. Där. Jag kan ta en dropp om någon har råd att tack. Lägga. Jag har inte råd lägga, men jag hade det. Tack, Emil. Yes. Varsågod, hård jävel. Väldigt snäll. Åh! Oh, de sitter sju pers i mitt. Men asså, satt en AV också. Jag tror de bara satt och sköt med AK. Jag tar den där alltså. Ja, nu ska vi se här. Nej! Close mid, en CLT. Läggat korta. Bomben ligger CLT. Tibror. En Xbox. Jag kollar mörka snabbt. En Xbox. Fortfarande. Övre mörka. Xbox övre. Övre mörka död. Xbox sist. Eller om du kan ju vara någon annanstans. Han har gått upp mid. Nej, va? Eller tog han? Var det han som tog? Ja, lill mörk gick han. Jag gör en liten noje från övre bara. Han har, kan gå runt till så. Nej, bäst. Jaha, nej! Hej. Kan du ha den? Nej! Ja, jag trodde... Jag tänkte droppa av... Så köpte du en ny. Och så trodde jag inte att du skulle köpa, för du tog fram av en först. De gick mot långa. En topp, men fan vad dåligt. Flash in B, jag är helt vit. Jag löper. Aj! Sommaren i city. De lägger skit med... Jättesmak. Flashar upp mitt, flashar till. CV va? Ja. Hon steppar mycket CV. Två uppe. Jag kan hålla mörk om du vill rotta. Oj. Ja. Tre uppe. Ja, resten uppe, jag har kört bomben in här. Wow asså. Två HP lång. Och en på A-side. Molly. Alltså, 92, han som plantar. Men dyker den upp där. Han står lång piken. Men kan jag bara få den där eller? Tack. Brinn i helvetet. Där. Öka en eller? Langa pickar och örat. Gärna CZ. Ja, verkligen. Langa pickar. Nog jag väl. Alex. Va? Vad hamnar den? Kan du smaka med? Nej, du vet. Hallå. Alltså, okej. Okay. Jag ber dem CZ och så blir den baxad. Övre mörk, nedre mörk. Det är nedre eller övre. Va? 86 i nedre. Och han satt två övre. Springer in B, tre springer in B. Vad gör han? Varför
Han får spån. Var inte den dubbelting? Det är deal bakom det. Akta spånet. Sommaren ser den. Måste jag kan ner mitten. Eller? Det var inte så stor. Jag missar. Vad fan är han? Är han ner mitt? Ja, det är så. 88 minus mitt. Han är efterbliven. Jävlar vad han satt dem i huvudet. Han måste ha zoom på den där alltså. Ska vi ta en liten eko till då? Mm. Ja. Ska vi smaka middag och källa långt eller något? Ja, jag smakar. Nu ska vi dig. Hoppa över typ tre stycken så smakar jag sen och sen slår vi tillbaka till honom. Okej. Den kommer där då. Go long, everybody be! Åh, oh, jag vet jag. Ja, men. En är i långhus. Två där. Gå fram. Vad fan, så packar ni? Jävla fegisar. Mm, såna jävla fegisar. Ja, vad är det hela tiden? Du skjuter bil. Vad fan, du ruschar långa, vet du vad det innebär? Eller? Jag har stannat i sight, ensam. Wow, två i mitten. Men alltså, vad tråkigt alltså! Ej, kom ihåg, FN6 har vi när man kunde stå på D2-lådan där och så kunde man gå runt den. Sight. Ja, just det. Ninja. Ja, många FN6-snutar man kunde läffa igenom golvet. Alltså, det hade varit två golvet. Till där, hade läffat på golvet. Alltså. Kills. Men ni var ju fyra där, men sen backade två. Ja, hade alla följt med hade vi fått en tre. Dömmid. En till pikar. Top mid barrels. Jag håller CV-rot. Åh, CT-spawn, T-spawn. CT-spawn. Ja, det är två mid i alla fall. Jag håller bara korta piken nu. En av er mörka. Han går ut i mid. Fortfarande T-sida. Smoka mitt där nu. Ni måste rotta eller hålla mitt. Jag håller dörr. Akta hål bara. Nej, se till att man kommer. Jag backar för många. Jag är rädd för mörk också. De flashar in. Jag är kritvitt. Alltså, ja, ni måste rotta där alltså. En var T-spawn och upp. Är det någon inne eller? I så fall för marken. Ja, nu är han inne. Han är själv, han måste vara själv. Han drar i spawn. Jag såg han inte ens. Han är plantar nu. Sista av. Mörka. Nice. Jag tror att droppen finns. Lave. Inte du. Jag har lave. Jag har råd. Jag får lägga en bil. Såg ingen mid. Nej, inte heller. Top mid och smoke. Två där, hora. En till. Rappalje. En step mörka. Flash in B. Jag går och kollar mitt. Ja, ta mitt, jag har. De flashar ut mitt nu. De kan pika från tunnel om de sneakar close. Sitt där istället, nice. En A. En korta, död. Tack. Smoke CT. Dålig smoksighet. Jag ser med. Jag är med. Akta långa örat. Ja, de kan komma långt.
Han långa. Jag släpper mig igen. Ja. Bra rätt. Sista lång eller? Bra. Ja, over the site. Jag kan droppa om det behövs. Jag droppar den. Va? Ja, som du känner att du har pengar så. Ja, det är det. Inte längre. Nej, inte längre. Bra. Men hur fan är det susen? Jag kanske nu kör lite flashar ut mig. Elda mig. Ja, tror du målgar var det, sorry. Det är lugnt. Shit asså. En till korta. Pusha. Åh, verkligen. Jag månar upp henne. Step B, tunnel. Nej. Tre springer in. Se vad han har uppe. En är ute, utanför dörr. En ska ha 50 inne. De har det, så de har inte armor. De har inte plantat allt. Han är det så själv. Nej, jag satt close! Alltså, vad är det där för jävla poss? Ja, vad fett nära, bro. Ja, jävla horor är alltså. Obvious whore kid. Jag chokar ju sönder, jag missar ett skott sen plötsligt springer med. Ja, men alla följer med den här gången. Jag vet inte, ja. Ballar ut. Vi smakar med, vi hoppar över tre medel så smakar. Ja, det spelar ingen roll om någon. Nu har vi smakat ut innan. Flashlam. Vit. Jag vet. Håller. En dinkad. Bra. Inga skott. Bra. Bomb. Ja, det där. Nej, det är en bomb. Kommer nu. Fikade. Bra. Nej. Bakom. Ja. Framför. Det handlar ju om Ana. Nice, bra runda, bra call. Nice, everything. Very happy I am. Tack. Good job. Grundlurad. Jag är inte den som är den, men en i deras lag har noll för alla. Jag pikar, mitt. 8-0 kill. En ute, två ute, oj, jag flashar, jag backar. Ja, det är fan vad vit jag vart. Nice, Pally. Mörka clear. En ute, topp med. Nedre död. Men alltså hur går det till sista långa? Så kan det gå när inte Haspen är på. Yeah. Du har dropp. Okej, okay, ge mig fan massor. Nu ska vi spraya. Ja, men bursten har hört att det är bra. Nope. Säker. Bursten är så jävla vidrig alltså. Två mot långhållet. Och pikar. Bra hörat. Jag kommer mid och hjälper. Bra pallar. Bomben är långt. Mörka clear. En Xbox. Nedra nu. Han är låg. Bra. Nedra död. Topp mid. Jag eldar honom. Och flashar honom. Kobe! Ha det! Nice. OB.
benet. KB. Har den där, vet jag. Jag undrar vad det där betyder. Det jag skrev på danska. Fittnille. Nej, långben. Alltså som Janne Långben. Fittnille. Janne. Han heter Janne Långben. Janne Fittnille. Han heter Janne, ja. Jag vet inte, det är så jävla fyrt. En suicide, var med på CV. En Xbox, två Xbox. Va? Åh, oh, shit, Molly landar fett långt bak. Var med CV alltså. De är på CV. Två upp i CV, tre upp i CV. En till CV. Fan lång. Backa en korta. Eller bågen! My bad. Jag vinner bara Carl på mig, men jag är på den alltså. En lång CV. Han bara, Jota, jag hör att den är den här skjuter mig. Sidra fucket i ringen! Berush. Midrush. Eller långrush. Mid. Brush, brush. Ja, vi kör mid. Jag smakar mid nu. Då blir det från Lillmörk, eller? Okej. Okay. Vi går ut middags eller går vi? Vi går inte korta. Nej, kör vi på det? Nej. Nej, inte just nu. Jag kör CS. Död mitt. Smäll. En korta. CV. En close B. Ja, bomb. CV och bomben. Död hål. Tack för hjälpen. Han ligger med. En close utanför midport. En är close utanför. Död. Sista midport. 15 bara. Nice. Nice. Var det nummer? Såg ni HS-et på henne utanför window? Nej. Flicka sönder. Jag hörde det om inte annat. Vad blir double bacon med? Let's go! Oh, what the fuck? Oh. Han hoppar! Ja, och skjuter mig. Eagle B-side bakom platån ligger AK-tunnel som han förmodligen tar. En C. C. Jag vill långa. Åh, han kommer bakom! Varför kommer han bakom? För att du ska hämta smoken. Men var kommer han bakom? Han är fusk. Han visste att han skulle vända den där smaken. Kör typ CV-rush eller något med CS-et och skit. Bara flurka som fan hela tiden. Mitt enda flash, vem smakar med? Jag kan smaka med. Ingen, ja bra. Men vad i helvete är det där för jävla? Smoken för jävla. Det är lugnt, Jäga. De gör åt oss, det är lugnt. Aj! Det fucking brinner. Ett HP. Oh, nadesen alltså. Tre här, tre här, tre här, tre här. En CT, en sight. Nej, en till sight, till sight. Oh! Det var enkelt. Nej! Fyra HS även. Bra jobbat. If you kill two more, you get banned. Ja, men du sprang mitt framför mig så stort. Ja, blev, det kom en nade. Ja, jag vet. Så blev jag slåd av naden. Så fick jag ett dikligt skott i huvudet. Sorry. Nej, missklicka. Alltså, hopra. Ja, ja. Kicka in med. Lägg admin. Död med. Åh, oh, vi fick ett till långa. Fuck. Bomben långa nu. Jag dödade en mittport. Två mittport, två mittport. Bomben ligger långa.
Nej, det är mitt misstag. Jag jobbade. Det är ingen fara. Massa fara. Ja, det är fan ordentlig fara. Flash lång. Jag pushar mig lång. Nej, jag pushar lång. Backa dem, fingrarna. Softa i, det Valle kommer i ryggen på dem. Mm. Va? Bra. Första sök. Ja, det var ett långt kast alltså. Men alltså, horunge. När fejdar den här då? Hur lång tid tar den för en smoke att fejda? 15. Så typ 10 sek då kanske. Smoke igen. Smoke kanske inne. Emil har ju gåsat. Du hinner inte alltså. Han är inte plantan. Hora. Ska vi köpa den eller? Fylla med. Alltså det har gått jävligt bra. Men jag kör en SK nu alltså. Ja, då har vi torskat. Ja, det kan bli riktigt stökigt. Flashar ut den mid. Ja, går inte igenom den. CV-trapp, CV-trapp. Död mitt. En mitt. Död mörka. En är på lången, en är på lången. Han gick på A-site nu. Kör ut lången nu då. Han drar mig genom min egen smoke på hörnet. Sitter i hörnet till vänster snucken. Bra. Eller gjorde. Men jag ser honom inte ens, han är på site någonstans. Mm. Bomben ligger korta. Nej, jag sa. Kör en echo. Du kör en lång turk. Lång turk, kör vi. Köper du flurk? Ja, flurk. Lägg en rök. Kör du en rökbomb? Jävla rövare. Jävlar vad många flashes. Ser inte så att jag springer. En bil. En sajt. Minus 90. Där då? Minus 90 sajt. Oh. Ska de inte backstabba nu alltså? Alltså, wow, Kobe alltså. Vilka jävla armar. Så långkast. Ja, 10 år. 10 år sagt. Jag smyger ju upp korta, ja. Jag tror han är fortfarande kvar bil alltså. Säkert. Ja, jag tror också. Nej, såg den? Var han där? Var han där? Han är död vid bil. Han som var. Sajta. Jävla vinkel. Alltså där fucking HN alltså. De har ju bomb och granater. Vem som låter? Jag vet inte, han sitter och spasmar med benet så låter det. Oh. Ja, fuck it då. Kom då. Du hinner be om du blir hoppar. Asså, aggrar han inte, asså!
Vad är det för litet horunge? Alltså jag hade fan hunnit! Alltså jävla dumma unge! Oh, ner med språket nu! Sjukt offensivt. Dumma björn! Det är fan barn här i närheten. Orkar inte alltså. Vända med nice, två här till B. Så det bara två på just nu. En mitten ner. De smokar mitt, de tar säkert på AB. Nice att höra. Hasch, skjuter mig genom smoken. Va? Jag ser honom. Han är läggad med... Tryck på A tillsammans, smoka av och där du går förbi, så. Jag trycker på A så. Nu. Flusk alltså, det är kritvitt alltså. Vi har en noob inne B, eller... Nice. Bra, Palle. Nice. Sorry for calling you noob. Mm? Alltså, vi har en noob inne B och det var inte hans mening, för nu är du som där. Så det var lite sant. Jag vet. Är du taggad eller är du bara trött? Kan du lägga en? Nej, jag hatar den här kartan alltså. Jag kan inte lira, jag blir så jävla otaggad eller less. Ja, du älskar det. Gillar du remaken eller? Va? Ni frågar två saker samtidigt. Två över. Jag sa, gillar du inte remaken? Nej. Uppe kort. En dubbe. Jag är uppe korta. Ingen sight. Jag är inne B. Två var långa va? Jag kan flasha ut det långa om det. Men jag joinar inte. Bra. Det är B. Två döda B. B är helt clear. Hela B är clear. Vad är det sista då? Sista pit. La örat. Och så här kan man fan spela utan att ha tänt bordet om man får den här spawnen. Jag sitter hela jävla runden. Smoke med. Så ingen aning om hur många som är över. Sight, sight, sight! Nice. Åh, alltså han sitter och håller mitt på kassa. Två mitten. Nog kommer att be lät så. Ska vi bara, eller? Vad gör vi? Kom här. Jag är under det korta, jag pallar inte det med bomben. Bobbe. En mörk en utanför. Nu går han mot A, tror jag. Va? Va? Du såg hans huvud. Men jag trodde det liket var en annan. Jag orkar inte. Mer vill inte vara kvar. Hoppar vi loss eller? Kroken, kan du köpa en? Jag droppar det väl. Tack. Go, go, go! I'm throwing smoke! Ta bomb. Grenade! Jag går lite mark. Såg ingen lång. Bra, men uppe på hörnet. Bra, Palle. En till B. Han var hål med AV, så du vet även. En elevator där. Flytta B. En AV på B. Mm, det är ända med. Hål. Nej, jag får väl lyfta sajt, bara två. Snyggt. Bra. Sista borde vi ha då. Ja, han är på. Plantar för... Var ska du planta örat? Ja, men jag sätter mig längst in och så skiter vi. Han såg så jävla vilsen här, bara. Du har eld örat. Ja, bra. Han har hopp på honom. Bra. Jag tar den av er. Det är manufacturer då. Det var gött.
Jag plantar för... Eller jag skulle kunna... Nej, skitsamma. Oj. Det är oklart ett tag. Du kan ju droppa öron, din snåla jävel. Då ligger den av, ligger den av. Okej, okay, ska jag hoppa, vänta. En över och lägger snabblången och hoppas att man blir nöjden. Två lång, en pit. De dubbelnöjda loggen såklart. Alltså han hoppar ju bara förbi. Vad är det för jävla spel? Han är direkt vänster ute mid. Direkt vänster ute mid. Jag nöjde honom. Bra nöjde. Käk nu. Det var en pit innan. Jag kommer lång med dig. Jag väntar av. En close höger mid. Minus 54. Har vi clear pit eller? Nej. Pit clear. Jag smokar krossen. Jag ser det. Oj, vilken dålig smok. Den är mörka. CV sete. Skadad 70 på CV mot site. What the fuck? Kan jag haxa? Blå här. Blå. Nice. Nice. Call. Vad fan gjorde han? Jag vet inte. Alltså jag hade dött där 500 gånger om alltså. Jag kan ta dropp om någon kan. Vad fick det? Nej, det är ingen som kan. Va? Du har redan fått dropp ens. Ja. Är du helt bäck? Ja, men för fan, säg du då. För fan, istället för att bara weeba. Kolla nu när de nejdar lången igen. Jag kommer grina då. En över. I go cry. En till lång, han nejdar. Han dänkar åt dig, Petter. Vad slann jag? Nej, nej. Skulle nejdas. Hör du inte att det kommer flashen undan? Ja, Geger boys. Geger boys. Geger. Jävla 38 för alla. Eller 36. Nej, 38. 38, 38. Ja, fan om fire den där matchen alltså. Åh, nästan 100 bomb också. Då blir det... Bra till alla. Då blir det overwatch reported om du får 100 poäng. Dra en till, dra en till. Nej, men det är så, de har släckt. Ja, visst, men inte, då kör vi fan. Jag tror jag hade plantat varje runda. Va? Så hade fan fått